Ja, då står vi här med Fredrik Sjögren och Morgan Ljunglöf. Fredrik, hur är läget? Det är bra, tack. Härligt. Morgan? Jo, då, det är bra tycker jag. Härligt. Om vi börjar med Fredrik då, hur känns det att vara tillbaks? Riktigt kul. Det ska bli spännande att ge tillbaka till klubben när man en gång började. Härligt, härligt. Morgan? Jo, då, det känns bra. Det känns kul att vara tillbaka. Ja. När man började. Ja, men det är bra. Hur kom det sig att ni valde Filipstad Golf igen? Om vi börjar med Fredrik då. Ja, det har varit haft känslan ett par år nu sen vi startade upp igen, eller sen ni startade upp igen, att man vill gärna komma tillbaka och hjälpa klubben. Så att det var väl dags nu. Ja, det är, jag gillar när du säger vi, för det är så vi vill ha det också. Mogge? Ja, det är väl samma ungefär, men känns det alltid kul att komma tillbaka liksom. Ja, hur många år sedan var du spelade här? 4, tror jag. Ja, det är något sånt, va? Vi börjar med Fredrik då igen. Vad spelade du i fjol? Senast nu så har jag spelat i Jimmy Goyf i fyran i Blekinge. Mm. Och innan dess var du i? Jag var till Torsåsen på i fyran uppe i Småland. Yes. Mogge? Förra året så spelade jag i trean. Mm. Och innan dess var du i? Röd Bajuf. I Röd Bajuf. Ja. Om vi tar lite förväntningar på säsongen. Vi börjar med Fredrik där igen. Vi har inte gått igenom lagets förväntningar än så länge, men personliga målsättningar har jag såklart. Och de är rätt så högt satta. Så vi får se hur man kan anpassa det in i laget också. Det vill säga 25 mål? Får vi se vad man hamnar på position först innan man säger antal mål. Ja. Mogge? Ja, det är höga förväntningar och det kommer bli riktigt kul. Kommer du först till 10 assist eller 10 gula kort? Ja, det blir nog 10 gula kort. Ja, jag har sett sportchefen här vid sidan av mig nicka instämmande här. Men, ja, men kanon, kul att ni är tillbaka, grabbar. Vi är jätteglada för att ni valde Filipstad Golf igen. Och vi kommer höras mer under säsongen. Tack så mycket.